du alltså debut som 17-åring i Paralympics och du tycker fortfarande inte att du är särskilt duktig alltså? Nej, alltså jag har ju kvalificeringen för Paralympics, det är klart. Det är ju superkul alltså, att få vara här, och det är underbart att kunna tävla och få vara med i sån här miljö. Det är ju helt otroligt. Men alltså, det är, man har ju mål liksom, så det är ju klart man vill ju komma och nå de målen. Mm. Vad skulle du säga är dina största styrkor då som skidåkare? Oh, det skulle jag säga att det är nog drivenhet och beslutsamhet, kan man säga. Är det samma sak? Nej, det är det inte. Nej. Att bli duktig liksom, att ha drivet till det, eller hur menar du? Ja, alltså drivenhet att man man fortsätter liksom när vissa andra kanske lägger av och fortsätter, att man verkligen. Det är ju så kul att köra, alltså åka skidor, så det är ju drivet som hjälper en. Har du någonsin varit tveksam på att göra den här satsningen, för det kräver ju väldigt mycket? Nej, jag tror det är klart, det kommer ju tiden när man liksom, varför håller jag på med det här? Varför håller jag på med det här? Jag lyckas svara på dem ganska bra, så Vad är svaren då? Jag vill visa världen att jag också kan vara på en sån hög nivå liksom. Det är utifrån de förutsättningarna. Vad menar du med utifrån de förutsättningarna du har? Liksom? Ja, att jag liksom har en arm och liksom, jag kan också komma upp till den nivån. Och så. Det är ju Paralympics, men det är sen vill du liksom, kanske i hela livet liksom, man vill komma. Och det är ju mer generellt. Att man vill nå vissa saker liksom, vissa. Vad är det för typ av saker skulle du säga? Ja, men alltså kanske. Jag tävlar ganska mycket med vanliga också, FIS. Så det är, jag vill fightas med dem också. Och visa liksom att jag kan också. Men det är ju väldigt lång och tuff resa för mig som ligger framför. Men det är klart, det är Paralympics, det är ju superkul, och FIS är ju någonting jag gör vid sidan om just nu. Men det är ju, jag vill ju köra det också. Det är ju skidor också. Men du har en vision som sträcker sig liksom längre än Paralympics egentligen då, har du sagt? Ja, det skulle jag säga. Jag siktar långt, jag siktar ut. Så målen är, de är jag nervös för. Det är ju liksom, annars är en dröm är ju, det är inte tillräckligt stort om man inte är nervös för det. Och vad är den drömmen då? Oh, jag skulle säga att det är faktiskt, den håller jag lite för mig själv. Den vill jag faktiskt ha lite för mig själv, för den vill jag inte gå ut med så mycket. Om du skulle få välja en person som har betytt väldigt mycket för dig och ditt idrottande, vem skulle det vara? Jag tycker Mikaela Schifrin är, alltså, som kör alltså FIS, och hon tycker hon ser upp till ganska mycket. Att hon har ju så stort mål också. Hon vill ju vara som den första personen liksom, som kommer och kör alla fyra disciplinerna. Ja, och placera sig bäst i dem. Förut är det liksom att man är bäst i slalom och storslalom, typ så här, teknikgrenarna, och sen är man inte lika bra i de andra grenarna, alltså fartgrenarna. Hon siktar högt, och det är väl det som jag kanske, ja, det jag vill också sikta högt. Det blir väl lite samma. Visionernas man känns det lite som, vad skulle du säga om dig så? Ja, alltså det är klart man kan ju prata mycket, men det är ju det är jobbet som lägger grunden till allt. Så det jag säger nu liksom, det är liksom bara ord, men det är det som jag gör på gymmet, och det jag tränar, och det jag gör i backen, det är det som ni kanske inte ser, det är där det händer liksom. Hur viktigt är det då för dig att ha de här drömmarna i bakhuvudet när du går på dina träningar och lägger ner alla timmar? Det är väldigt viktigt för mig att veta varför gör jag det här? Varför? För du kommer kunna träna liksom så här, och man kommer till en tidpunkt där man säger liksom i träningspass liksom så här, man blir riktigt trött. Om man ger upp, då man har ju sagt sig liksom så här, varför fortsätter jag inte liksom? Och om man kan svara på den frågan, om man har det extra drivet, då kan man ju fortsätta kämpa på. Och det är det jag tycker är väldigt viktigt, att få svara för mig själv. Och jag håller vissa grejer för mig själv som jag inte vill gå ut med att handla. Men du kan alltid svara på varför, med andra ord, när det blir riktigt, riktigt jobbigt. Ja, alltså jag försöker. Det är klart, det är inte alltid lätt, men jag har mina drivmoment, eller vad man ska säga.